Så jag har valt att berätta om det andra världskriget i Europa på 40-talet. Och det har jag valt för att det är ett väldigt intressant ämne för mig. Och det jag tänkte börja med då är lite grann om tyskarnas offensiv mot Ryssland. Och det var ju så att tyskarna stoppades vid Leningrad, den stad som vi idag kallar för Sankt Petersburg och Moskva. Och 1941 så inledde tyskarna ännu en offensiv, och den gången mot staden Stalingrad, och det var i juni 1942. Ryssarna, som hade en ganska stor armé, en väldigt stor armé i jämförelse, omringade den tyska sjätte armén som omfattade 300 000 tyska soldater. Och det tog bara lite mer än ett halvår så de dödat mer än hälften av de tyska soldaterna. Bara strax över 120 000 soldater återstod av de här 300 000. Det tvingade ju såklart det tyska befälhavaren på plats att till slut kapitulera, och detta var ett väldigt hårt slag mot Adolf Hitler, som hade som princip att man inte skulle kapitulera. Och när ryssarna väl hade nedgjort de här tyska soldaterna så var det ju dags för dem att inleda en motoffensiv då. Och det var ju under 1943 då som man började den här motoffensiven, och man började kontinuerligt pressa tillbaka tyskarna. I Tyskland bedrev under andra världskriget ett tvåfrontskrig, både västerut och österut. Och 1942 så började ju landet känna av det här. Man började massrekrytera soldater för att kunna fortsätta föda armén med soldater. För det var ju så många som dog då, såklart. Men man var ju även tvungen att förse de här soldaterna med olika material, och då var man ju tvungen att ha arbetskraft, och om man massrekryterade soldater till armén så försvann ju mycket arbetskraft, och då valde man istället att använda sig av fångar, både från vanliga fångar vid olika brott inrikes och krigsfångar, som fick arbeta under slavliknande förhållanden, eller i princip som slavar. Trots att de allierade trupperna utförde stora bombräder mot olika tyska industrier under 40-talet så tredubblades ändå den tyska krigsproduktionen mellan 1942 och 1944. Och det var ju tack vare då att man lyckades med sin strategi då att använda sig av de här slavarna, om man kan kalla det för det då. Tyskarna var ju också väldigt rädda såklart, för man var ju medveten om att det var det andra gången man var inblandad i ett världskrig, och man minns ju vad som hände förra gången. Man blev fick kapitulera under förnedrande för omständigheter. Och man stred ju väldigt vildsint just för att förhindra att man än en gång skulle bli besegrad, och man ville inte hamna i en situation där en ockupationsarmé kunde utnyttja det tyska folket. De allierade på den västra sidan av Tyskland, de var inte riktigt redo för att gå till direktanfall mot Tyskland i början av 40-talet. Man valde istället att attackera lite kringliggande territorier som tyskarna kontrollerade då. Och samtidigt så var ju de här tyska territorierna kanske inte riktigt lika väl försvarade som fastlandet i Europa, om man ska kalla det för det. Under 1941 så tillät den franska Vichy-regeringen att nazisterna fick transportera soldater och krigsmaterial via det franska transportnätet i Syrien. Och det här materialet var ju då tänkt för att användas i striden mot britterna i Irak. Men britterna slog tillbaka det här tyska anfallet, och 1942 så invaderade britterna både Syrien och Libanon, som då hade varit kontrollerade av tyskarna. Man fortsatte att slåss i Egypten, och i slaget vid El Alamein, så tog man en stor seger då mot tyskarna och italienarna i det här området. Amerikanerna kom ju från västerifrån i Nordafrika då, och tog över de vichyfranska kolonierna Marocko och Algeriet. Så att på det sättet fick man total kontroll över Nordafrika. Och det var alltså under 1942 och 1943.
Efter att man drivit tillbaka axelmakterna i Nordafrika våren 1943 så inledde de allierade en ny offensiv, och den här gången var det i Italien. Italienarna var överlag rätt krigströtta. Man var en vinnare i första världskriget, men de var less på krig helt enkelt. Man lyckades avsätta Mussolini och den nya italienska regeringen kapitulerade i princip omedelbart. Och det var ovillkorligen, man ville inte vara med i någon mer krig. Och det var i september 1943. Mussolini kom dock undan. Han var undsatt av tyska specialförband som lyckades smuggla ut honom från de attackerade trupperna. Då. Och man trodde ju nu att nu var Italien befriat. Nu skulle de få vara fria helt enkelt. Men det gick inte riktigt som man trodde. Istället så gick tyska soldater till attack och man installerade en ny regering i Norditalien och i Rom då. Och det var ju en slags marionettregering där Mussolini än en gång var i topp då. Detta ledde till ett väldigt utdraget krig. Det pågick ungefär 2 år. Ända till den 29 april då tyskarna kapitulerade i samband med många andra kapitulationer där ryssarna och allierade trupperna började komma närmare då. Den 27 april så rymde Mussolini undan än en gång, men han blev tillfångatagen av partisaner som tog tillbaka honom och dödade honom då. Och på så vis så blev Italien verkligen fritt en gång för alla i det här kriget då. Men då hade man alltså relativt kontroll över Italien, men man lyckades inte ta sig in i Tyskland söderifrån. Ryssarna avancerade österifrån. Nu var de allierade trupperna i västerifrån tvungna att agera. Det man gjorde då var då att man inledde Operation Overlord, en kallad dagen D-Day. Då är den 6 juni 1944. Man inledde upp sin offensiv på allvar. Man landsatte över 2 miljoner soldater och nära 500 000 stridsfordon. Och inledde den här kraftiga offensiven då mot Tyskland. Det gjorde man ju då via Normandie i norra Frankrike. Och gick sedan via Bastogne i Belgien bland annat och hade hårda strider där. I mars 1945 så korsade man floden Rhein och gick in i Tyskland. Ryssarna kom österifrån, de inledde sin offensiv där redan 1943. Så det var motoffensiven till Hitlers attack mot de tyska städerna Leningrad, Stalingrad, Moskva. Inleddes där att den här motoffensiven, och den 26 april 1945 så nådde man sammanstrålade man med de allierade trupperna på tysk mark vid floden Elbe. Och man kom ju överens om att det var ryssarna som skulle inta Berlin när man väl hade fått tagit kontrollen över Tyskland. Och ryssarna var väldigt hänsynslösa i sin ockupation av Berlin och de orsakade en förödelse av sällan skådat slag. Men med detta så tog kriget slut i princip. Adolf Hitler tog sitt liv i sin bunker den 30 april. Och en vecka senare, den 7 maj, kapitulerade de återstående tyska befälhavarna. Och i och med detta så var det andra världskriget i princip över. Strider pågick fortfarande i Ostasien mellan USA och Japan. Och kom där att pågå till och med augusti, och de två atombomberna som släpptes över Hiroshima och Nagasaki. Men det här var i stora drag vad som hände under 40-talet och det andra världskriget i Europa.
och de närliggande territorierna i och med att man även infattade Nordafrika och en del av Mellanöstern.